Jag kom 2015, augusti, på grund av jag hade problem hemma. Jag var rädd, det är därför jag kom hit. Jag har två syskon här. Jag hörde mycket om Sverige, men du måste prata svenska och hitta jobb. Först det var svårt. Sen jag gick till Migrationsverket. Jag såg på deras webbsida det fanns praktik. Jag tror att vi som alla andra såg ju den stora flyktingvågen 2015, hur många personer som kom till Sverige. Och vi kände väl då att politikerna fokuserade väldigt mycket på liksom ta emot dem, hitta ett boende, tak över huvudet, mat. Och vi satt i ledningsgruppen och funderade, ja men vad händer sen då? När de kommer hit så ska de ju hitta ett jobb och komma in i samhället, lära sig språket. Och vi tänkte väl så att vi har 500 arbetsplatser runt om i Sverige. Vi har ju en enorm chans att ge de här personerna faktiskt en meningsfull sysselsättning, en fot in i arbetslivet och därmed en chans att flytta in till Sverige. Jag ansökte asyl när jag kom till Sverige och efter 8 månader jag fick min uppehållstillstånd. Men innan den jag fick träffa med Nina som hade praktikansvar. Hon fick hjälpa mig att hitta en praktikplats. Vi hade en första rekryteringsträff, eller sån här speed dating då, med 20-tal som Migrationsverket hade kartlagt och försökt att leta efter personer som kanske också hade intresse för omsorgen. Och jag då ordnade så att det kom lite verksamhetschefer till den här träffen som kunde intervjua. Och det föll otroligt väl ut den första träffen, så att inom 3 månader hade hälften av dem fått jobb. Och då var de fortfarande asylsökande. Platta bak. Jag var överraskad med min chef. Så hon har sagt till mig, okej, Maria, du ska få lite chans här. Du kommer att jobba som timis om du vill. Så det är så jag börjar. Och nu jag jobbar som vikarie. Så jag har 28% som vikarie. De här människorna som har kommit till oss har fått vuxit med sitt uppdrag och fått blivit en del av vår verksamhet tillsammans med övrig personal och integrerats på ett så himla fint vis till att ha slutfört sin praktik och kunna tala nästa flytande svenska. Jag vårdbiträde, men jag tänkte jag ska söka. Jag är nyfiken. Jag vill göra någonting mer. Jag ska söka sjuksköterska. Ganska snart så insåg vi att de här kom inte bara hit till våra verksamheter och tittade, utan de deltog i arbetet. Och då föddes idén att nej, men det här kanske är vår framtida rekryteringsbas. Så att det började i någon tanke om att vilja bidra, och nu har det blivit en del av vår rekryteringsstrategi. Vi har ju en jättestor utmaning nu. Vi har ungefär kanske 100 000 inskrivna i etableringen som måste komma ut i arbete fort. Det är kampen om tiden. Så jag vill ju skala upp ytterligare. Jag tror att vi kan erbjuda ännu fler nyanlända praktik och jobb ute hos oss. Jag tror just på samarbetena med kommunerna kring olika utbildningsinsatser för att det ska bli en långsiktig satsning. Och där hela målet är anställning hos oss. Nej, men du, alltså, det är en bra flicka som kommer från ett bra hem. Och du ska lära dig bra svenska, ingen sån där snackis. Eftersom jag har kommit hit till Sverige, jag kunde ingenting. Även språket, jag kunde ingenting. Jag fick allting från jobbet. Jag är jätteglad och tacksam.